Ja, jag tänkte göra en unboxing-video till på den här Motorolas som heter Motolux. Ja, det är Motorola, loggan där. Ja, så jag trycker på den. Så. Det går som vanligt, man börjar med att öppna den. Så. Då kan vi slå på den här som är inslagen fast. Den har inte något batteri isatt direkt så. Den ligger då i kartongen. Den är väl, den är inte lika stor som Motorola Razr om man jämför med den. Lite mindre. Passar bra till handen. Har frontkamera. Den här är som man lyssnar när man pratar. Så. Har den en, ska se vad står det, man ser det. Så ja, den har bara 8 megapixel. Så har vi också en LED blixt och lampa. Så det är väl lite hur den här ser ut då. Så går vi in på kartongen. Jag får hålla på kartongen, fick jag. Så. Vänta. Kameran lite grann, för lilla mobil. Så. Nu. Då tar jag och öppnar upp här. Jag får lyfta ur den här. Jag kan inte lyfta ur den till den. Så jag får öppna upp så. Vad har vi här då? Här har vi en adapter för USB på. Inte intressant. Och här har vi ett headset. Vanliga. Eller hur? Och så har vi här saker man kan trycka på om man pratar i. Inte så intressant heller. Här har vi laddare. Det är vanliga mini-USB. Som det är på alla Android-telefoner numera. Nästan tror jag. Om inte det är alla. Och här har vi då baksida. Där. Och så har vi batteriet där. Ett brukshandvisningar. Nu tror jag att det är olika språk bara. Da. No. Sve. Där har vi rätt, för vi är svenska här. Så öppnar man den. Liten text, som vanligt. Nu kan man hålla på in lite med den. Så. Det var allt, tror jag, för mig i alla fall, med den här telefonen. Och ja, sen då vet jag faktiskt inte, för jag har aldrig haft någon erfarenhet av Motorolas telefon förut, så jag vet inte hur det funkar, men det är kul att se.